Hejsa folkens och hjärtligt välkommen tillbaka. Tillbaka till min kanal idag. Så har det skett något spännande. Jag har spilt en liten runde med en vän. Ni har sett den tidigare på kanalen. I video spelar med en vän hashtag 2. Hvis dere har följt med så länge. Det är inte så länge sedan egentligen. Men. Och då landade vi i Fatal Feels egentligen. Och plötsligt begynte ting att ske. Ja. Så jag rekordade inte hela, men plötsligt så sprang kuben och sånt. Ja. Och då blev allt vitt och ja, ni får se det här. Kuben sprang ner, tappa vad stör det här som sker. Oj, en rift. Kom igen. Kom igen, rift. Vad så är det med den rusten? Kom till mig! Ja! Ja, jag ser det! Vad så är det för sig? Vad så? Gud, du sprang! Får man att få köpa? Tänk att vi spillde på oss! Vad är det som har skett nu då? Vad står det nu? Det här ska jag lägga ut. Det går jag lägga. Det kommer nog i vägen för det upptaget här så ska jag redigera det för att få det ut oss. Får vi se det. Jag trodde de skulle förändra hela mappen eller sånt där. När det här skedde. Hva er det som har skjedd? Og hva er det som gløder der borte? Det må vi finne, da. Vi kan ønske vi var borte i Lutlek, da. Hva er det som er? Hadde ikke tenkt å rekorde noe, men... Ja. Se hva? Nei. Og shotgun. Åh, jeg tar den medkit der, ass. Ja, jeg stekker minis. Ok. Nej, kanske vi vinner på grund av det nåt. På grund av det grejen så där. Ska jag rusha? Jeg har rocket launcher. Siden. Ah, er han nul eller?
Jeg har ikke noe rocket. Jeg bruker jo rocketen min nå. Jeg sniper. Nei, sorry ass. Jeg ga deg det i sted. Hører du glede? Åh, bak oss! Ok, jeg skal bare stå her. Ok, jeg skal... han der? Han baila. Jeg bare... Åh, skjer! Har du noe jeg gjør? Det var det jeg spurte av. Ok, det er en i busken, faktisk. Åh, jeg hittet han på 23 ganger eller noe sånt. Åh, bela han. Har ikke noe med et selv, vet du. Så det her... Det går nesten bare en vei. Bang! Ja, men tusen takk for at du så på den mini-opptaket her. Så snakkes vi i neste opptak. Jeg har handlet 4 opptak, wow.